Det här är två bord i Isabellas möbelsortiment. Det ena är ett lättviktsbord och det andra är ett campingmatbord. Lättviktsbordet är gjort i glasfiber med en aluminiumram och den har fyra stycken justerbara fötter. Väger ungefär 5-6 kilo. Väldigt lätt, perfekt för den resande kamparen. Campingmatbordet är gjord i en topalitskiva, vilket innebär att du kan ha den både utomhus och inomhus, men också att den både tål regn och värme. Den är byggd på en megaframe-ram med också då fyra stycken justerbara ben och väger ungefär 15-20 kilo beroende på storlek du väljer. Perfekt för en säsongskampare.